Tjena! Idag har vi en liten hemodlad historia. PA, tack PA, har odlat, skickat. Vi jobbar på samma ställe. Han var förbi med en påse. Lite blandade storlekar. Gul Cheyenne. Råder, delade meningar är starkt det. Men någonstans med någon typ 15 och 40-50 tusen någonstans där. Orange-gul färg. Jag smakar den här förut, de är jättegoda. Ta den största. Försöka få någon ordning på den. Ja. Vi testar det. Vi börjar köra. Ja. Ganska mild smak. Lite... Jag vet inte hur man ska beskriva smaken nu. Lite söt. Som den smakar inte Ica chili. Spanskpeppar. Den har lite speciell smak. Som lite... Kanske lite så här citrusig. Inte speciellt stark. Ska tippa. Typ 20-25 någonstans. Det är inte. Mer till goda. Så lite apelsinig, väldigt, väldigt lite. Bränner framtungan, främdelen. Ingenting i halsen här. Jättegoda. Det kan vara alternativ till odla hemma om man tycker att habanero är för starkt. Jag tar sista. Den här är riktigt god. Kanske som en jättemild dorset naga. Jag vet inte. Jättegoda. Är de. Kunde jag odla så är det här klart en av dem som jag skulle testa. Jag har i en blomkruka här i fönstret nu en thai chili. Jag minns inte vad den heter. Någonting tabasco. Så det blir någonting. Det brukar inte bli någonting. Det brukar bli... död materia. Hon växte an på henne, den har pajat. Den bara blinkar nu. Typ tändan är paj eller någonting, jag vet inte allt. Vi får se om jag har råd att investera i något sånt framöver. Jag tänkte försöka få tag i en skiftad mic till kameran. Det är väl nästa investering. Får du vänta tom den med rätt i. Och det var den. Nästa vecka kommer en sås.
Jag har det. Stick idag. Ja, det var det. Till nästa vecka. Eller när det nu blir. Hej på.